Hej, Anders Excel här. Syftet med den här korta filmen är att du både ska lära dig grunderna i hur man kan göra en kalkyl i Excel och få lite tips om hur du kan hålla koll på din egen ekonomi genom att göra en sån här enklare hushållsbudget. En budget kan man säga är en prognos över hur ekonomin kommer utvecklas framöver. Det finns många olika typer av budgetar och en hushållsbudget brukar vanligen vara en form av likviditetsbudget, det vill säga en plan över eller en prognos över vilka inbetalningar och utbetalningar som kommer att ske i framtiden. Och genom det kan man då hålla koll på om man har tillräckligt mycket pengar i kassan i början eller inte, eller om man behöver göra någonting åt det här. Ni har säkert alla sett programmet Lyxfällan där budgeten är ett centralt verktyg. Att göra en budget i Excel kan också vara ett bra sätt att lära sig grunderna i hur man arbetar i Excel. Och det är ett av syftena med den här korta filmen. En budget kan ju se ut på väldigt många olika sätt och jag kommer i den här filmen bara visa de huvudsakliga principerna för hur man kan bygga upp och sen kan man utöka och anpassa den som man vill. Tycker ni att det här verkar intressant? Klicka gärna på gilla-knappen eller prenumerera. Ser jag att det uppskattas så kommer jag göra fler filmer kring hur man kan på olika sätt planera och hålla koll på sin personliga ekonomi. Jag tänkte börja i ett helt tomt blad i Excel och skriva in en rubrik. Jag skriver in rubriken en hushållsbudget. Och då ställer jag mig bara en cell och jag skriver det. En hushållsbudget. Sådär. Som sagt, när ni har lärt er det så kan ni anpassa det som ni vill och skriva naturligtvis vilka rubriker ni vill. För att göra det lite tydligare så ökar jag storleken på texten, så jag vill säga att den får vara 18 till exempel, och sen klickar på knappen för fetstil så det blir fetstil. Sådär, en hushållsbudget. Jag börjar med sammanställningen, sen ska vi fördjupa oss lite grann mer i detaljerna i den, men jag kallar det för sammanställning. Här ser ni när jag skriver in en text så går texten över till nästa cell. Det behöver man egentligen inte bry sig om, men om jag inte vill att den ska täcka det som står i cellen till höger så kan jag dra mellan C och D-kolumnen här för att ändra kolumnbredden lite grann sådär så att nästa kolumn får plats så att det inte täcker den ena. Jag tänkte göra en årsbudget månadsvis, så vill jag skriva in månaderna januari till december. Jag skriver in Jan för januari, och i Excel behöver man faktiskt inte skriva in alla månader för det finns en automatisk uppräkning som man kan använda sig av, eller en automatisk lista. Om man klickar på cellen som där jag skrivit Jan och drar i det här lilla kopieringshandtaget som är nedre högra hörnet och drar åt höger, så kommer ni se att det dyker upp en liten ruta som visar att nu blir det april, maj, juni sådär. Så jag kan dra åt höger ända tills jag ser december och sen släpper jag. Så ser ni att jag har då rubrikerna januari till december. Så det här är en väldigt praktiskt då. Nästa steg, rad, så tänkte jag skriva vår ingående balans, men jag kan kalla det för kassa i början. Kassa i början. Det är helt enkelt hur mycket pengar har vi på våra konton eller i våra madrasser eller vart vi har dem i början utav månaden. Sen budgetens två huvudposter. Det ena är inbetalningar och utbetalningar. Så jag skriver bara rubriken inbetalningar och utbetalningar. Och sen sista rubriken kallar jag för överskott. Sådär. Och jag hittar på lite siffror, säger att kassan i början av perioden är 5000. Jag skriver in 5000 sådär. Jag har 5000 i kassan. Inbetalningar då. Ja, det här ska vi ju gå in mer i detalj i senare. Men vad har jag för inbetalningar? Ja, jag har min lön och jag har någonting annat. Så där vi ser att de totala inbetalningarna som vi kommer få in till våra konton under januari månad är 25 000. Och tanken är ju här att man ska göra en prognos för varje månad.
säg att jag bara kommer få 25 000 varje månad, det kommer inte vara någon förändring. Vad jag då kan göra är att jag tar tag i det här lilla fyllningshandtaget där, klickar i det och drar åt höger hela vägen till december, så kommer ni se att då har jag 25 000 varje månad fram till och december. Utbetalningar då, ja, vad har jag för kostnader varje månad? När jag har hyran, jag har bilen och så vidare. Jag tänkte nu inledningsvis bara uppskatta en siffra, säg att jag har 24 000 i utbetalningar, så jag får in 25 000 och betalar ut 24 000. Sådär. Och att det här är konstant varje månad. Det kommer ju inte vara sen, men bara som en start, 25 000. Så vad har vi då för överskott? Ja, vi hade 5 000 i kassan i början av året. Fick in 25 000 ytterligare och 24 000 åkte ut. Då kan jag göra en formel som visar hur mycket vi har i överskott. Vi börjar med 5 000. Sen noterar jag skriver lika med, klickar i cell D8 för att göra en referens till cellen kassa i början, januari. Sen skriver jag plustecken för att lägga till inbetalningarna sådär. Och sen ett minustecken och klickar i cellen för utbetalningarna. Så nu har jag en formel som säger ta det som finns i cell D8, lägg till det som finns i cell D9 och dra ifrån det som finns i cell D10. Och då kan jag trycka enter och se att överskottet är 6 000. Och då kan jag ju tala om om jag nu har 6 000 i slutet av månaden, vad kommer jag då ha i början av februari? Ja, det kommer ju vara det som jag hade i slutet av månaden innan, så att jag kan gå till kassan i början i februari och skriva in ett lika med-tecken. Sådär. Och sen klickar jag i cellen för överskott sådär. Så att i februari har jag det som jag hade i början av månaden, det jag hade i slutet av månaden, och sen trycker jag enter. Och nu kan jag ta och kopiera den formen åt höger. Det kommer se lite konstigt ut i första läget, men det kommer ordna sig. Så jag klickar i cellen där och drar det där åt höger ända till december och så är det 0000. Men om jag nu gör samma sak med överskottet som jag har i januari och kopierar det där åt höger, sådär, så kommer ni se hur allting fylls upp så att det hänger ihop. Jag kanske vill göra det här lite snyggare, så jag tar och ska fixa talformatet. Det kan vara lite svårt att se liksom hur många nollor man har och så här. Så jag gör så här att jag markerar alla tal som jag har. Och sen tar jag fram dialogrutan för att formatera celler. Det kan jag göra på många olika sätt. Det finns kortkommandot Ctrl 1. Jag kan också högerklicka här till exempel i mitt område. Så ser ni att det finns ett val som heter formatera celler där som jag kan klicka på. Klickar jag på det. Då kommer dialogrutan för formatera celler upp. Här kan jag ställa in i talformat och sådana där saker. Ni kan se mina andra filmer som talar om talformat och hur man jobbar med det. Men i det här fallet så tänker jag bara att jag vill ha ett vanligt kategorital. Jag vill inte ha någon valuta eller kronor eller bara grötigt. Jag vet ju att det är kronor jag har här. Men i vissa fall kanske man vill ha det. Men jag vill bara ha vanligt talformat. Jag vill ha tusentalsavgränsare och 0 decimaler. Och sen efter det så klickar jag på OK. Sådär. Då blev det lite tydligare. Något annat jag skulle vilja kunna göra här är att jag vill se till att det här blir rubriken kanske får fet stil. Jag markerar rubriken så där bara klicka och dra. Klicka på fet stil. Och sen finns det en knapp som heter kantlinjer som man kan ställa in massa olika saker. Nu ser ni att det står nedre kantlinjer när jag pekar på den där knappen. Så jag klickar på den så. Sen för att göra det ytterligare tydligare så kan jag ju göra överskottet också fet. Så där så jag markerar det, klickar på fet. Här vill jag inte ha en undre kantlinje utan jag vill ha en övre kantlinje. Så jag kan klicka på pilen till höger om cellen där och välja övre kantlinje där. Sådär. Kanske även kassan i början ska få fet stil så jag markerar det sådär och klickar på fet. Man kan göra en massa olika formateringar och sådär. Ja, möjligtvis jag kan visa en sak till. Jag markerar rubriken här och sen går jag upp till i startfliken här så finns det en grupp som heter format. Och då ser ni att det finns en massa färdiga format. Om jag klickar på pilen till höger om alla de här olika typer av färdiga format så kan man hitta någonting som man vill ha. Jag till exempel säga att jag skulle vilja ha den här dekorfärg 1 mörkblå med vit text. Det tycker jag ska bli fint så jag klickar på den. Sådär.
Så där har jag min sammanställning och som ni ser vi började med 5 000 i början av januari och i slutet av december har vi 17 000 så att det här verkar ju gå bra. Problemet när man gör en budget på det här sättet är att det kan vara svårt att veta exakt alla in- och utbetalningar som sker utan att om man inte liksom delar upp dem på något sätt. Så jag tänkte ta ett steg till och lägga till en egen kalkyl bara för inbetalningar och en egen kalkyl bara för utbetalningarna. Så att, och då börjar jag med kalkylen för inbetalningar och jag gör samma sak som förut. Jag skriver inbetalningar, sådär. Och sen vill jag ha de olika månaderna. Vad jag kan göra då, det är faktiskt att jag kan göra så här. Jag tar och markerar månaderna jag hade i kalkyler innan. Jag klickar på januari, drar till höger till jag kommer till december. Sen kan jag ta kortkommandot Ctrl+C eller högerklicka och välja kopiera också. Jag väljer högerklicka och kopiera sådär. Och ställer mig till höger om inbetalningarna och sen klistrar jag in med kortkommandot Ctrl+V eller högerklicka och väljer klistra in och bara tar vanligt sådär. När jag säger kortkommandon här ska ni komma ihåg att jag använder ju Excel för Windows. Har ni en Macintosh så är det lite olika. En annan typ av kortkommandon, ibland Command C eller Command V och så vidare. Så det får ni se. Men var medveten om att jag använder Excel för Windows. Okej, nu ser ni att jag har det här fina formatet på alla januari till december men inte på inbetalningen. Hur löser jag det? Ja, ett sätt är att jag kan kopiera formatet som jag har i cellen här i januari. Jag står i januari och sen går jag upp i startfliken så finns det en knapp som heter hämta format. Ser ni där? Om jag klickar på knappen hämta format då blir min markör liksom en pensel. Påminner om när tomtarna målar schackbrädan på julafton. Här kan jag liksom ta den där färgen och klistra in den någon annanstans. Om jag klickar den på inbetalningar så ser ni att jag får samma format där som det jag kopierade från. Okej, vad har jag för inbetalningar då? Ja, jag gör det enkelt för mig. Jag säger att jag bara har lön. Är ni flera personer kan man skriva in lön person 1, lön person 2 och så vidare. Och sen kallar jag det för övrigt. Så, och vill ha en summa på det där så jag skriver summa under. Vad har vi då för löner då? Ja, säg att jag har en lön på den totala lönen. Här pratar vi lön efter skatt. Det som kommer in på kontot varje månad. Det är det som vi vill ha. Det här är en likviditetsbudget. Vi vill ha koll på vad som kommer in i kassan och vad som går ut i kassan. I det här fallet då. Så antar jag att lönen är 24 000. Så där skriver in det så. Och antar att den här lönen är samma sak över varje månad och drar det där åt höger. Här får man ju naturligtvis, och så är den kopierad. Här kan man ju gå in och manuellt justera och skriva in att man vet att jag får lite mer där och lite mindre där. Jag får semesterersättningen så det blir lite större och så vidare. Men för att det inte ska ta för lång tid här så antar jag bara 24 000 varje månad. Övrigt sen, vad har jag där då? Ja, jag skriver in 1000. Jag vet inte vad det kan vara. Man kanske har, det kommer in aktieutdelningar, man får räntor eller man har någon bisyssla eller ja, någonting i alla fall. Det kommer in 1000 kronor ytterligare varje månad och jag kopierar det där åt höger. Så, och nu kan jag då summera lön och övrigt. Jag skriver helt enkelt en liten formel. Istället för att skriva formeln lika med cellen plus den andra så kan jag använda knappen autoformat. Jag ställer mig här i summa och går upp i startfliken och längst här till höger så ser ni att det finns eller autoformat så jag menar knappen autosumma. Så jag står i cellen här, går upp till höger och här ser ni en knapp som heter autosumma. Jag klickar på den, klick. Och då ser ni att Excel direkt lägger in funktionen som heter summa och föreslår att summera området från D15 till D16 och det är precis det vi vill ha. Så här kan jag bara trycka enter så får jag en summering utav alla inbetalningar under januari och sen kopiera det där bara åt höger. Sådär. Återigen vill jag fixa lite grann med formatet här så att det blir snyggt. Jag vill ha det på samma sätt som där uppe. Jag kan ju naturligtvis kopiera men jag gör det här manuellt sådär så ni ser det som en repetition. Jag markerar mitt område här, högerklickar,
eller använder kortkommandot Ctrl 1. Nu kör jag kortkommandot Ctrl 1, Command Prompt 1 om man har Macintosh tror jag. Och här väljer jag talformat, tusentals avgränsare och tar bort alla decimaler. Det blir bara grötigt med massa decimaler och sen klickar jag på OK. Så, och något litet mer format, ja, summaraden markerar jag och klickar på fetstil och lägger en kantlinje, en övre kantlinje sådär. Så, nu vill jag att få de här två kalkylerna att hänga ihop. Nu har jag skrivit bara in inbetalningar här och nu har jag en mer preciserad inbetalning. Så att det är här i tabellen inbetalningar jag skriver in mina siffror och då vill jag ju att det ska gå in i min sammanställningsbudget. Så därför kan vi göra, bara för att göra det extra tydligt så tar jag och markerar raden med inbetalningar och trycker på delete så jag tar bort dem där. Och sen är det att det ser lite konstigt ut. Det är ju så här Excel fungerar. Allting liksom beräkningar sker automatiskt. Och sen skriver jag in en enkel referens i cellen för inbetalningar i januari. Jag skriver helt enkelt bara lika med. Och så klickar jag i cellen för summa inbetalningar så då ser ni att det står lika med D17. Trycker enter och klickar i cellen och drar den i det här kopieringshandtaget åt höger så att jag får det så det fylls på åt höger. Sådär. Nästa steg i min budgetmodell här är att jag ska ta och skriva in utgifterna eller utbetalningarna. Jag skriver utbetalningar. Sådär. Ställer mig en cell där. Utbetalningar. Trycker enter så. Det är bara att klicka i cellen och skriva in. Och nu ska jag då lista alla kostnader som jag haft under perioden. Alltså alla gånger jag betalat någonting, haft en utbetalning från mitt konto. Jag tar upp några typiska, men det här är ju någonting som är väldigt individuellt och jag kommer med en senare film gå in på lite tips hur man kan kategorisera utbetalningarna genom att till exempel exportera uppgifter från sin internetbank till exempel till ett Excelblad och från det jobba med att kategorisera vad har jag för utbetalningar egentligen. Men jag tar upp några typiska. Vi har en hyra, vi har mat, vi har något lån så vi säger ränta och amorteringar. Vi har transporter, det kan vara bilkostnad, busskort och så vidare. Allt hur detaljerad man vill vara beror ju lite grann på hur stora posterna är och sådär och hur lätt det är att sammanställa. Viktigast är när vi jobbar med våra utbetalningar är ju att vi täcker in alla utbetalningar. Nu går det inte att kategorisera allting, det finns ju så många små poster så därför har man alltid en övrigt. Och viktigt är ju att övrigt inte är en stor post i relation till andra. Om man har liksom specificerade utbetalningar, hyra, mat och räntor och transporter på sig 10 000. Sen har man en post övrigt på 25. Då behöver man nog gå in och liksom se vad innehåller de här övriga. Liksom, okej, det är 10 000 på godis och 15 000 på att gå ut på krogen. Så man måste få lite koll på vad det är om det är väldigt stora poster. Sen gör vi samma sak som sist. Jag tar helt enkelt och kopierar alla månaderna som jag har för inbetalningarna. Ctrl C, kortkommandot eller högerklick, välj kopiera. Och sen klickar jag på cellen till höger om utbetalningar. Och Ctrl V eller högerklicka och klistra in. Och sen kopierar jag formatet. Jag står här i januari, klickar på hämta format och klickar på utbetalningar. Just det jag gjort nu kan man göra på massa andra sätt och man kan säkert göra det mycket snabbare och smidigare och sådär. Men jag vill visa just de här teknikerna. Okej, vad har vi då för någonting? Ja, för hyra. Jag skriver bara in en siffra, säg 9 000 i hyra i varje månad och den är likadan varje månad så jag klickar i cellen för hyra januari. Kopierar där åt höger sådär till december. Mat sen, ja här får man ju kolla liksom vad man har för någonting och sådär så man gör en realistisk bedömning. Men jag skriver bara in 7000 där. 7000 säger vi att maten kostar varje månad och sen kopierar det där åt höger på samma sätt som tidigare. Ränta och amorteringar. Jag ser att rubriken går över till januari men det spelar ingen roll. Man kan skriva ändå, säga att om jag skulle skriva 5000 här till exempel januari så ser ni att det blir lite ett brott där. Men det funkar ändå. Jag kan ju naturligtvis dra mellan C och D
kolumnen så att jag ser att ränta och amorteringar får plats. Men jag raderade det här i januari för vi hade ingen ränta och amorteringar att betala i januari. Vi säger att det är kvartalsvis och att vi betalar då i februari och sen kommer det, eller kvartalsvis, men var tredje månad. Så att vi betalar i februari 5 000, i maj betalar vi 5 000, i augusti betalar vi 5 000 och i november betalar vi 5 000. Bara som ett antagande. Transporter sen, vi har en bil som kostar ganska mycket och lite andra saker. Här skulle man kanske behöva gå in mer i detalj naturligtvis, men jag säger bara 5 000 kom kostnaderna för våra transporter. Klickar i cellen och kopierar där åt höger till december igen. Och sen har vi posten i övrigt då som sagt som bör vara relativt liten i förhållande till de andra. Är den väldigt stor så behöver man nog gå in mer i detalj i kategorierna. Men jag skriver 3 000 bara för övrigt sådär. Och tar och kopierar det där åt höger på samma sätt. Sådär. Klickar och drar och kopierar åt höger. Samma princip. Och sen har vi då en summarad igen. Så, nu vill vi summera alla våra utbetalningar. Och jag gör som förra gången. Jag klickar på knappen autosumma. Klickar på autosumma sådär. Här uppe till höger. Där har vi den. Klicka. Och då ser ni en sak som kan hända. Ibland, vi har inga ränteamorteringar. Och autosumma vill då helt enkelt summera D23 till D24. Vad jag får göra i det här fallet är att jag markerar hela området som jag vill summera. Jag klickar i hyra och markerar neråt till rad 24 där. Så ser ni då att det står D20 till D24 och då har jag fått in även den här cellen som är tom. Den påverkar ju inte summeringen. Trycker enter sådär. Och ni ser att jag får summa 24 000. Kopierar det där åt höger. Klickar, drar åt höger. Sådär. Och sen vill jag formatera det här området. Jag tar och markerar alla tal. Högerklickar, väljer formatera celler eller väljer Ctrl 1. Här väljer jag talformat, använd tusentalsavgränsning och 0 decimaler. Klickar på OK. Så då, vad mer vill jag göra? Jag markerar summaraden där, klickar på fet stil för den och en övre kantlinje sådär. Så, och nu får jag då ersätta utbetalningarna som jag har i min sammanställning. Så jag markerar den raden nu när jag har fått lite bättre koll. Och sen klickar jag på delete. Så, ställer mig i utbetalningen för januari och gör ett lika med-tecken där. Och klickar i cellen där jag har summa utbetalningar där. Och sen trycker jag enter. Och då kommer ni se att det kommer skilja sig lite grann här. Och sen kopierar det där åt höger. Så, och där har jag då gjort min första hushållsbudget och vad jag kan se här till exempel är att jag märker att jag hade 5 000 i kassan i början av januari. I slutet av december har jag minus 3 000. Den här budgeten går inte ihop. Det här måste jag göra någonting åt. Och man får till exempel då se över sina utbetalningar eller gå in och se om man har gjort en realistisk budget. Vi antar i det här fallet säga att okej, övrigt jag har väldigt mycket nöjen till exempel. Jag får skärpa mig. Jag sänker mina övriga utgifter från 3 000 till 2 000 istället. Så jag skriver in 2 000 istället. Det får räcka med det. Så där trycker jag enter och sen kopierar det där åt höger. För 2 000 per månad. Mer får det absolut inte vara. Och sen släpper jag i december. Och då kommer det helt plötsligt se att nu har jag en budget som går ihop. Jag får ett litet överskott varje månad som ökar och ackumuleras. Och i slutet av december har jag 9 000. Så det var en kort introduktion till hur man kan arbeta med Excel. Hur man jobbar med format och skriver in och summerar. Men också en liten kort överblick hur man kan göra en enkel hushållsbudget. Kolla i beskrivningen till den här filmen så ser ni lite grann vad ni kan lära er mer om hur man gör en hushållsbudget. Tycker ni att den här filmen har hjälpt er och att ni vill se mer av det så klicka på gilla och naturligtvis prenumerera och glöm inte bort den där lilla klockan också till höger och prenumerera så att ni får en signal när nästa film kommer. Så kommer jag kunna producera många fler filmer om hur man som lär er mer om Excel, lär er mer om att hålla koll på sin egen ekonomi. Tack för att ni har tittat.
Klicka på gilla om klippet hjälpte. Besök andersexcel.se för fler smarta Excel-tips. Tack för mig.